jävlar vad det har på där. Ja, jag täcker, jag täcker. Jag har syn ner i sofforna. Jag kan hjälpa dig. Nej, den har stängt av sig. Så. Visst är det? Ja, den. En. Ja. Då kan vi gå vidare. Ska vi, jag ska se vad jag... Sofforna har vi också en klocka. Den ska vi nästan försöka ta. Den är blå just nu. Jag täcker dörröppningen. Ja, bra. Kontakt på andra sidan. Ta den om du kan. Ja. Bra. Precis på andra sidan den väggen har vi folk. Ja, det kan vara farligt. Ingen där just nu. Röd bakom. Två framför. Ja, en på var sida just nu. Åh, taget! Snyggt! Två, kör vi. Jag går på stripklubben. Ja, det är sånt händer. Där man går. Jag är på dig. Jag tar rygg. Ja. Ja, skitbra. Snyggt! Döden! Åh, vad dålig närvaro vi hade där. Det där förtjänade vi. Shit vad dålig närvaro vi hade. Men vi vänder och trycker tillbaka. Sticker dit direkt. Kommer förstärkning! Hur ser det ut? Död! Kommer bakom dig. Ta andra sidan. Bra. Trycker ner mot tandläkarna. Fritt så långt. Jag går här igenom. Ser inte sofforna? Röd i fönstret! Röd i fönstret! Jag är med dig, jag håller fönstret. Bra, rör mig framåt. Ja. Röd framme vid dörröppningen! Trycker fram! Röd ett steg fram till! Nästa steg är repan! Japp! Åh, klockrent! Träffad! Ska vi testa strippubben så inte vi har tappat den? Strippubb. Japp, jag är med. Kolla utanför. Röd klocka. Jag ser ingen på gården just nu. Ja, en tittar fram här runt hörnan på gården. Be
Anton vill du leka? Han kan inte skjuta mig när jag tittar så i alla fall. Fritt uppåt just nu. Fick ner Anton! Tryck uppåt! Kom bakom! Fritt uppe! Kom rätt! Fritt mot diskorummet! Bra! Bra! Tryck framåt! Julklapparna, klockan! Var du inte här? Fan, jag är på fel sida! Säkrat! Japp! Fritt hitåt! Hur går vi? Utsida, insida? Japp! Pokerrummet, två rum framåt. Har vi klocka? Trappan, trappan het! Fritt trappan! Jag täcker trappan! Gå, gå, gå! Fritt! Upp! Bra, fint! Uppfattat. Jag kollar mot jag kollar köket. Klockan röd. Igång och röd. Jag täcker bakåt. Släpper. Jod. Kom. Blå poker, blå poker. That's me being alone. Röd bakom mig. Oh! Träffad! Snyggt! Död man, död man! Game!